välkomna till Prat om Chasing the Element. Vi tar det från början. En kille som heter Adam Holm hade en idé om att ta extremsportare ut i naturen och få göra sina extremsporter. Så han ringde oss och undrade om vi kunde göra ett pilotavsnitt av det här. Ja. Som ser ut så här. Another person says, well, I'd like to live an out-of-doors life. When we finally got down to something which the individual says he really wants to do, I will say to him, you do that. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. All right, kick back, relax, and let's hit it again. While you go tell your mother, father, cousin, the kid, and your other friends that don't even have a clue what this zoo crew is about to do. You know it ain't fool's gold, this is kryptonite. Super MC's free. Och efter det så spånade vi vidare på hur vi kunde göra det här ämnet större. Och då kom Adam på att vi åker till Lofoten, är där 30 dagar och gör så mycket extremt som möjligt. Så vi åkte alltså från Stockholm till Europas nordligaste punkt och tillbaka. Så ni kan förstå att vi var lite trötta i bilen. Alltså vi har extremt många timmar i bilen. Ni som inte har varit i Lofoten borde verkligen åka dit. Det är bara värt, fint som helst. Det är bara värt att se det. Man behöver inte göra så mycket. Men att ta sig omkring i Lofoten med en jädra massa kameraprylar kan vara lite knepigt ibland. Speciellt om man ska 5 kilometer till ett surfställe. Då kunde vi se ut så här. Så det vi ser här är Erik cyklar med en fastspänd skottkärra som jag håller så att den inte ramlar i regnet. Och det sjuka var, alltså ställningen, den är så dålig. Och det är därför jag är bakom och håller den liksom stilla. Ja. Det här är ett gammalt vrak. Ja, alltså, och precis det utanför coolt. Det här vraket så kunde de surfa. Ja, så vi fick brutala shots. Ja, ska vi dra en hälsning? Vi är just nu 2 veckor in i Lofoten. Nej, nu är vi för tasken. Vi är långt i Senja. Senja är vi just nu och filmat surf idag. Och sitter här i tältet. Och det ösregnar och kommer nog regna väldigt länge. Vi ska även natta här och filma surf i ett vrak imorgon. Yeah. Oj, oj, det är catching! Oh! Oh! Yeah, Moritz is now ripping away! And Adam, it's a party wave! And the boat got smashed! It's freezing cold. The surfers are still in the water. But I can literally not move my hands anymore. So we're thinking of getting back to the course. Yeah, because this ain't working. All the cameras are dead except that iPhone there. So we can't actually shoot something. So my suggestion is that we're moving along home. Ohoj, nu sitter vi här efter en dag i spöregnsfilmning. Fasiken var blött. Precis kommit in efter en hike på 50 minuter i ösregn. Så kolla, jag är liksom här. Min jacka var lite öppen och runnit in. Min jacka är inte så varit öppen och jag är dingsur. Jag tror att du är badbyxor. Ja, nu sitter jag här i mina badbyxor. Kolla, här sitter vi i vrakdelarna. Och ja, vi värmer oss här. Eller alla värmer sig. De har surfat och vi har filmat. Och ser ni att vi har byggt med all plåt så här runt? För att värmen skulle hålla sig kvar och inte blåsa in. Ja. Vi byggde ju faktiskt också ett hus för våra kameragrejer. Ja. Av all plåt. Ja, det är verkligen kallt. Så nu ska vi ta fram den och filma lite. Kolla, det är torrt. Och det har spöregn. Och vet ni hur vi bodde då? Vi bodde i tält i 30 dagar. I'm sexy and I know it. Titta vilket mysigt tält, Erik. Ja, vi ligger och kollar om jag ställer mig upp. Gissa vad som händer då. Det är lågt. Ja, här sitter vi i tältet och det är minusgrader ute. Ja, det var ganska kallt i sovsäcken. Min madrass har varit slut. Den har punkat. Och här kan man se lite snö i tältet. Kallt. Och det är en vecka kvar. Voilà. Gröt med cashew, knäckebröd, kikärtor, ösregn. Erik sitter här andra sidan, säg hej. God dagen, alltså vi är utomhus. Hela tiden.
I det regnet och snön och... Vi var inte de bästa... äventyrare. Nej, eller... vandrarna eller man ska kalla det. Alla hade med sig vandrarmadrasser. Vi kom med rusta, upplåsbara madrasser som är så här tjocka. De fick inte plats i tältet så... Liksom vi pressar Ja, vi sov ju konstant i en hög. Alltså jag har aldrig sovit så intimt i så lång period med någon. Och sen men de gick ju sönder. Ja, två veckor, pang. Alltså det bästa var ju att gå upp på bergen. När vi satt där uppe och drack varm te. Hela det här projektet i alla fall, filmerna, episoderna, det kommer släppas i april. Mm. Teaser och trailer har redan släppts. Så den får ni se här. Ni får ju skriva kommentarerna vad ni tycker. Längtar ni till att se hela projektet i april? Skriv ja. Skriv ja. Nej, men ge en like om ni är sugna på att se det här. Ja. Hej då.